kaoset började direkt i morse när den näst sista rättegångsdagen i hovrättsförhandlingarna om mordet på Lisa Holm skulle börja. Försvaret hade kallat den dömde Nerios Bilevicius hustru Irina Bilevicene att vittna. När hustrun hördes i tingsrätten tvingades förhöret avbrytas på grund av strul med tolkarna. Och det strulet fortsatte alltså nu i hovrätten. Hovrätten har krävt att Irina ska infinna sig i Skövde för förhöret, men hon har vägrat av rädsla för sin säkerhet. I sista stund godkändes ett förhör via Skype. Och när förhöret så skulle hållas i förmiddags började problemen. Mm. Vi undrar om vi skulle kunna få Irina Bellevisene på bild. Jag är med. Jag är redan på bild. Jaha, för vi ser det inte på bild här. För men här men har vi en... Vem är det ni ser på bilden? Ja, det är en stillbild här. Problemen fortsatte sen när den litauiska domaren som sitter med Irina Bilevicene under förhöret säger att hon måste avlägga en ed och att hennes vittnesmål måste göras på litauiska. Det enligt litauisk lag. Ja, men det är så förhöret pågår i Litauen och därför enligt litauiska lagen vill vi att hon ska avlägga ed. Mm, jag förstår det. Jag förstår. Det hade vi varit medvetna om hur den litauiska lagstiftningen ser ut. Så vi får göra så att hovrätten vill överlägga i frågan. Så vi får ta en paus. Taigi yra taip, kad šiodis apeliacinis teismas nežinojo apie Lietuvos įstatymus. Dabar šiodis apeliacinis teismas daro pertrauką, jie tarsis tarpusavė. Jag måste bara fråga innan vi tar paus. Är det inför dig som hon ska avlägga eden? Prieš darant pertrauką norėčiau jūsų paklausti, ar liudytoja jums, jūsų akivaizdoje duos priesaiką? Mano akivaizdoje. Ja, inför mig. Okej. Men vi får göra så att hovrätten får ta en liten paus och så ringer vi upp igen om en liten stund. Allt strul gjorde att rättegången blev försenad nästan en timme. Expressens reporter på plats säger att åhörarna kallade det hela för en fars.